Ibland så, det är lite olika när man är pastor och förbereder gudstjänster. Men ibland så är det en text som kommer till en som man känner att det är någonting i det här som vi behöver få del av. Och så har det varit inför den här söndagen. Och jag hoppas att vi ska kunna få tag i det som Herren vill visa oss idag. Det stod ju, och vi hörde Håkan läsa, att Herren sa till Mose, jag har hört din bön. Jag har hört din bön. Och det slog mig i somras att det är ganska många ställen i Bibeln där man kan möta det uttrycket. Att Herren har hört någons eller folkets böner eller ropet eller längtan eller någonting. Gud har hört något. Gud har hört en bön och därför så gör han någonting. Eller han har hört en klagan. Han har hört liksom folket eller enskilda människors liksom nöd eller rop eller bön. Och därför så gör han någonting. Och det här i andra krönikbokens 7 kapitel, det är ett av de ställena där vi möter just det här. Gud har hört bönerna. Gud har hört Salomos bön. Som han hade bett här tidigare. Och så har han en hälsning till Salomo. Att om mitt folk ödmjukar sig och ber, söker mitt ansikte och omvänder sig, då ska de få förlåtelse för sin synd. Och deras land ska få läkedom. Jag tror det är någonting intressant och viktigt i det här. Att ödmjuka sig. Att vi får ödmjuka oss inför Gud. I bön, i omvändelse, på olika sätt. Men här är utmaningen att ödmjuka sig inför Gud i bön och i omvändelse. Det här är inget unikt budskap om bön. Det har vi ju gång på gång i Bibeln. Vi möter det på många platser. Jesus talar om bön vid flertalet tillfällen. Be så ska du få, sök så ska du finna, bulta så ska dörren öppnas. Och så finns det något självklart över det här. Att om vi inte ber, ja, då kan vi i alla fall inte ha, Gud kan göra saker ändå. Men vi kan inte leva med förväntan, kanske på samma sätt. Men om vi ber, då är det annorlunda. Och du har säkert precis som jag erfarenheten av att Gud ger fina bönesvar. Elisabeth var inne på det också här idag. Men också erfarenheten om att ibland så ber man och ber man och ber man i väntan på någonting ska ske. Och så får vi inte bönesvaret, eller det vi hade hoppats på händer i alla fall inte. Och så har vi den erfarenheten sida vid sida. Och så vet vi att i alla fall den här sidan evigheten, så kanske vi inte alltid ser det hända som vi hoppas på. Men det kristna hoppet, det är ju att vi en dag ska få komma in i någonting annat. Där ingen sjukdom längre plågar, där ingen nöd, där ingen ondska längre har någon makt och möjlighet att förstöra för oss människor eller bland oss människor. Det perspektivet får vi ha med i vår bön. Den här sommaren så hade jag möjlighet tillsammans med familjen att åka till Hönökonferensen. Jag vet inte, är det någon som har varit? Elisabeth var ju på Brustnas camping, det var en typ av konferens. Men har ni varit på någon konferens i sommar? Jag vet inte, det är några som har det. Ja, härligt. Jag tror det är många som var på konferens på olika ställen. Jag vet några var på Torp och Nyhem. Jag var på Hönö. Det har funnits andra tillfällen också säkert som en del har tagit del av. Och det har varit väldigt, väldigt gott att få vara med om det. Har du aldrig varit på konferens? Fundera på det till nästa sommar. Jag kanske ska avsätta en vecka i den gemenskapen och den miljön. Det är oerhört berikande. Vi var på Hönö och i den konferensen så uppmuntrades vi som var där och som var pastorer att vara med i förebedjarmiljön i gudstjänsterna. Och jag,
erbjöd mig att vara det under veckan. Och då hade man samlingar för oss. Och en av de här samlingarna som vi hade innan kvällsmötet så berättar Anders, som är pastor i Hönö Missionsförsamling, Anders Marklund. Han berättar att de har haft, eller visste vi om för de hade pratat om det i konferensen, de hade haft ukrainska flyktingar på ön som de som församling hade varit med och tagit ett ansvar för. Och så säger han, nu är det bara så att 18 av de här vill åka hem. Och de vill åka hem nästa vecka. Och det här var på torsdag kvällen som han träffade oss förebedjare och sa, det är bara det att jag har lovat att hjälpa dem hem. Och jag har ingen aning om hur det ska gå till. Så han sa, ni kan väl be för det. Ja, sa vi, det kan vi be för. Men du kan väl också ta upp det i liksom kvällsmötet på konferensen. Så kan hela konferensen vara med och be för det här, hur det ska öppna sig. Han behövde ta dem till Polen. De hade tydligen någon transport vidare från någonstans i Polen. Och så lyfter han det här i kvällsmötet också, bönämnet, och vi ber för det. Sen berättar han på fredagen att på fredagen på dagen så kom det en man till honom och så sa han så här, du, lite mer exakt, vad är det du behöver hjälp med? Ja, sa han, då hade han kollat lite olika offerter på bussar och så där. Och han hade fått ett betydligt bättre pris på en buss än vad han först hade fått. Men det var 52 000. Och då så säger han, så det är väl det jag egentligen behöver då, sa han till den här mannen. Och då säger den här mannen till Anders, då har du det nu. Och så fick han ett otroligt bönesvar på det sättet. Och jag tänker vilken ödmjukhet av honom att dela med sig av detta. Att visa sin brist och sin, liksom, det här har jag lovat. Det här vill jag att vi kan hjälpa till med. Och så kommer ett bönesvar så starkt och så kraftigt. Men det fanns en ödmjukhet över Anders hållning som berörde mig. Och det här har pockat på min uppmärksamhet, just det här med ödmjukheten. Att inse att utan Gud så går det inte. Att det är Herren som är Gud och vi får ödmjuka oss inför honom. Inför hans väg och inför hans vilja. Det finns ingen annan väg för oss som hans folk än att gå Guds väg. Det är den enda vägen som är möjlig om vi vill gå i hans vilja. Jag ska läsa ett bibelord till, ett stycke ifrån Filipperbrevets andra kapitel där Paulus också berör det här med ödmjukheten. Filipperbrevet 2, jag tror vi får den texten också här. Där står det så här, om ni nu har tröst hos Kristus, om ni får uppmuntran av hans kärlek, gemenskap i anden och medkänsla och barmhärtighet, gör då min glädje fullkomlig, skriver Paulus. Genom att ha samma sinnelag och samma kärlek och vara ett i själ och sinne. Sök inte konflikt eller tom ära. Var istället ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Se inte till ert eget bästa utan till andras. Var så till sinne som Kristus Jesus var. Han var till i Guds gestalt men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte utan gav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev människan lik. När han till det yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden på korset. Därför har Gud också upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn för att i Jesu namn alla knän ska böjas i himlen och på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herren, Gud, Fader till ära. Vilken text om ödmjukhet. För Jesus så var ödmjukheten lydnad inför Fadern. Absolut inte en lydnad i fruktan eller rädsla. Inga sådana termer här, utan en lydnad i kärlek. En lydnad till Gud som är kärleken. Vad menar Herren om han vill tala till oss idag om ödmjukhet genom bön och omvändelse?
Vid ett tillfälle så talar Jesus om bönen i det fördolda. Vad är det för någonting? Jo, det är när vi avsätter tid tillsammans med Gud. När vi ber i vår ensamhet. När vi stänger dörren, liksom avskärmar oss från allt annat runt omkring. Och så möter vi Herren. För en del av oss så kanske det här är det mest naturliga. Och för en del av oss så är vi lite ovana vid det kanske. Men vi gör det i ödmjukhet. Vi är ju så vana, tänker jag. Jag vet inte hur det är för dig. Men i vårt samhälle och i vår samhällskultur så är vi väldigt vana att hela tiden få bekräftelse. Eller hur? Någon sa till och med lite tillspetsat att om man inte lägger upp måltiden på Instagram, då vet man ju efteråt knappt om man har ätit ens. Alltså vi har någon slags behov, eller vi söker en ständig bekräftelse, ständigt liksom någon form av respons på det vi gör, någon slags belöning. Någon har sett mig, någon har uppmärksammat det. Och så är vi i bästa fall tillfredsställda för en tid, men kanske oftast på det sättet inte så länge. Men att istället göra saker av kärlek utan att någon vet om det. Utan att någon annan ser det. Utan att någon annan till synes märker det. Det är en väg för andlig växt. Det är en väg för dig som vill växa i tron. Att be i din ensamhet. Men det kan också vara att göra saker för någon annan. Av kärlek. Utan att någon, inte ens den som du gör det för, behöver veta om att det var du. Det talar de andliga fäderna om som en väg för andlig växt. Du får din belöning av den som ser i det fördolda, säger Jesus. Alltså fadern som ser i det fördolda, som ser ditt hjärta, som ser din handling, som ser din kärlek, som ser din längtan. Där du gör det fast kanske ingen annan ser det. Då får du en bekräftelse på djupet som ger livet frid och trygghet över tid. Att be är ju inte alltid att göra någonting som får en direkt effekt. Ett synligt resultat. Jag tror att i världens ögon så skulle man nog kunna tycka att bön är oeffektivt. Det är liksom inte riktigt meningsfullt. Vad får det för effekt? Ja, ibland kan vi se det, men ofta kan vi inte alls se det, i alla fall inte på en gång. Men ändå, när vi ber, när vi går bönens väg, så händer det alltid någonting. Särskilt med dig och mig som faktiskt ber. Ofta så är det med oss som det händer mest. Att ödmjuka sig i bön i det fördolda. Jag tror att det var det första som vi skulle ta till oss idag. Det andra, det handlar om bönen i gemenskap med andra. Och det finns något alldeles särskilt i det här med att vi ber tillsammans. Det finns också en ödmjukhet över det. Att mötas bara för att be. I Matteus evangeliets 18 kapitel, vers 19-20, så står det att Jesus säger: vidare säger jag er, om två av er här på jorden kommer överens om att be om något, vad det än är, så ska han få det av min far i himlen. För det är två eller tre samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Det finns en alldeles särskild kraft i att komma tillsammans, komma överens om och be tillsammans i gemenskap. Och när vi som församling har satt ut att vi vill ha som ett av våra fokus utåt att nå nya människor, att möta nya människor med evangeliet, som också Elisabeth var inne på här precis i inledningen i sitt vittnesbörd. Då är det första steget alltid att vi ödmjukar oss tillsammans inför Gud i bön. Och det har vi gjort många gånger och det ska vi fortsätta med.
Men det är en handling av ödmjukhet att mötas för att lyfta andra människor inför Gud. Det är en handling i ödmjukhet. Att be om öppenhet, andlig öppenhet hos människor. Att be om ledning, om timing i vittnesbördet, i samtalen med människor. Men det är en väg som vi har att gå. Att ödmjuka oss i bönen för att få se nya människor komma till tro på Jesus Kristus. Det är en längtan som är stark som vi har. Och vi behöver också fortsätta att gå den vägen. Vi har haft några extra bönesamlingar i början på sommaren och vi har två nu i augusti. Alldeles särskilt just inför höstens alfa. Det är nu på tisdag och det är den 23 augusti så möts vi just för att be för människor. Att människor ska komma till tro och att vi ska kunna komma igång med alfa här i Hjortensbergskyrkan igen i höst. Vi har haft de här krukorna. Den ena krukan här framme står det ju frälsning på. Alltså människor som vi längtar efter ska få lära känna Jesus. Vi har haft den stående sedan snart ett år tillbaka. Och vi har fyllt på med namn och vi har bett gång på gång på gång. Och man kanske känner att snart kanske den har börjat spela ut sin roll. Och jag tänker nej, det är precis tvärtom. Det är nu det börjar bli spännande. De här människorna som vi har bett för kontinuerligt, som vi har överlåtit oss till att bära inför Herren. Kanske är det dags den här hösten för några av dem i krukan att få möjligheten att utforska tron i alfa. Eller på andra sätt få del av Guds kärlek in i sina liv. Minns så tydligt i maj, vi hade besök av Hope for this Nation, en fantastisk helg tillsammans med Korskyrkan här i stan. Det var gudstjänster både här och i Korskyrkan och ute på stan var det evangelisation under lördagen. På söndagen predikade Cornelia Forsberg som är en av förgrundspersonerna i den här rörelsen. Så predikade hon här och så använde hon ett uttryck, jag vet inte om någon minns det. Men hon använde ett uttryck och uppmuntrade oss att leva med uppmärksam förväntan. Uppmärksam förväntan. Vad menar hon med det? Jo, hon menar att se vad Gud redan gör. Vad som händer. Hon hade läst texten om Elia som skulle be om regn efter flera års torka. Va? Och så kom det ett... Alltså det kom inga moln och det kom inga moln. Och till slut så kom det en liten molntuss. Och då liksom, nu kan du förvänta dig regn. Uppmärksam förväntan att se vad som händer. Att se vad Gud gör. Och jag tänker att det är någonting som vi kan ta till oss när vi ber för andra människor. När vi märker att vi fick en möjlighet att prata med någon människa som vi inte har sett på länge. Varför fick vi den möjligheten? Ja, det kanske var en ren tillfällighet. Men kanske var det en möjlighet som Gud gav. För att någonting börjar. Kanske var det ett tillfälle när du fick berätta i något sammanhang. Att ja, igår var jag och firade gudstjänst i min kyrka, i Hjortensbergskyrkan. Varför fick jag den möjligheten? Ja, kanske var det starten på någonting hos någon. Uppmärksam förväntan. Att börja se vad händer omkring oss. Vad gör Gud? Ja, det kanske är ännu tydligare saker som sker. Du kanske får samtal med någon om tro. Vad är på gång att ske? Och om det börjar, vad ska då inte komma framåt? Det var lite grann hennes uppmuntran till oss. När vi ser de här sakerna börja komma i rörelse i människors liv. Vad ska Gud då inte göra framåt? Vad ska Gud och inte komma med vidare? Vi har bett i över ett år. Jag tänker det är dags att börja ha uppmärksam förväntan på de här människorna. Vad är det som händer? Det finns andra människor omkring oss också. Så välkommen med de här bönetillfällena. Nu på tisdag är den första tisdag kväll klockan 19. Kanske någon känner och vi går i varandra, Elisabeth och jag idag, för du var också inne på det här med att vårt självförtroende. Och jag tänker att man kan möta det ibland, den här känslan av att vem är jag att be? Jag har inga ord, jag är ingen bedjare, jag liksom inte, det är nog ingen miljö för mig. Jesus har aldrig
frågat efter att vi ska ha en massa ord. Han har aldrig frågat efter att vi ska ha långa, långa vackra böner. Det är inte för de många ordens skull, säger Jesus, som ni blir bönhörda, säger han till en grupp som gärna briljerade med sin bön i det sammanhanget. Det han önskar är ju vårt ärliga hjärta, vår ärliga längtan. Det är ju det han frågar efter. Och den kan vi alla komma med inför Gud. Du platsar i ett bönemöte, även om du aldrig har tänkt att du ska gå på ett sånt förut. Men det är en handling av ödmjukhet, att prioritera bönen. Men det är också en väg som Herren kallar oss att gå. Ödmjukhet, att be i ensamhet, att be i gemenskap. Men sen så när vi förberedde oss, vi satt i onsdags och samtalade Elisabeth och jag, så var det tydligt just det här med att Gud också vill beröra någonting med helande i våra liv. Och det här har vår föreståndare Lisbeth Stigmyr haft med som en sak som hon tidigt när hon fick sin föreståndartjänst har talat ut till oss som församling, att hon tror att det finns en kallelse just för det här med helande. Och jag tror att helande också har en beröringspunkt med det här med ödmjukheten. Jag tror faktiskt det. Att öppna upp sitt liv med det behov man har av helande, av befrielse, av någon slags hjälp på något sätt, kräver, alltså det kräver att vi ödmjukar oss. Det är nog så. Vi ska inte fläcka ut våra liv offentligt hur som helst på något sätt. Vi ska inte göra det varken i en stor gemenskap eller på sociala medier eller någonting. Men att i en trygg gemenskap av troende vänner, tillsammans med en förebedjare i ett själavårdssamtal eller i en hemgrupp, börja att våga öppna upp för det som inte är så enkelt i våra liv. Jag tror att det krävs en ödmjukhet för att helandet ska börja ännu tydligare komma i rörelse i en gemenskap. För det är väl inte så att vi inte har något som vi kämpar med, antar jag. Eller är det så? Jag tror att vi har det. Jag tror att vi har brustenhet. Vi har saker som vi kämpar med. Vi har synd. Vi har saker vi inte kan bryta med kanske. Vi har relationer som är svåra. Vi har olika saker som vi kämpar med, som är brustna i våra liv. Vi har olika saker som Gud faktiskt längtar efter att få röra vid. Men vi måste släppa in honom. Vi måste öppna upp. Vi måste låta honom komma till oss också. Och det kan finnas ett mått av ödmjukhet att ta det steget. Jesus var väldigt tydlig. Det var de sjuka som behövde läkare, sa han med en adressering. Att det var de som hade det jobbigt, det tufft, som var sjuka. Det var de han gick till. Han har kommit för att söka efter det förlorade. Han vill ge de fattiga ett glädjebud. Han vill ge frihet till de fångna, syn till de blinda, förtryckta frihet. Hans hjärta brast när han såg människors nöd och vilsenhet. Jesus är tydlig vad han längtar efter, vad han önskar. Ändå tycks vi ibland i kristen miljö hamna i det här lite grann välpolerade och så. Men det är ljuset av Guds kärlek. Det är när våra liv får komma i ljuset av hans kärlek och nåd som helandet kan ske. Som befrielsen kan komma. Jag vet själv att det krävs ödmjukhet och plocka fram det som gör ont. Det är inte enkelt. Så är det säkert för dig också. Men det är så värt det. Det är så värt det. Guds nåd och kärlek in i våra liv. In i de områden där det verkligen behövs. Det är en skatt värt att sälja allt för. Om en stund ska Elisabeth ta med oss sin sång.
En del av texten går så här. Guds ande, låt ditt ljus få leda mig till ödmjukhetens väg. Ännu närmare dig. Gud, du som älskar brutenhet. Du är de svagas vän. Du tvättar trötta fötter. Du läker våra sår. I allt vill jag likna dig, Jesus. Låt ditt hjärta forma mitt. Du som är ödmjukhetens konung. Allt jag har är ditt. Det är honom. Det är honom vi kan släppa in i våra liv. Och kanske krävs det en handling av ödmjukhet. Jag rör mig ju också i kriminalvården i min andra pastorshalva. I min andra 50% tjänst. Där är ju livet allt annat än välpolerat, hörni. Alla vet att de som är där, att livet är inte perfekt. Det finns brustenhet, det finns synd, det finns beteende och annat som man kämpar med där inne. Mer eller mindre. Och jag kan lova att när vi tillsammans i ett samtal, i en cell, i ett rum, lyfter fram det i ljuset av vår Herres kärlek och nåd, då sker det fantastiska saker. Jag minns alldeles särskilt en kille som jag satt med i vintras på häktet. Och när han ville göra en syndabekännelse. Han ville få bekänna, liksom, lägga av sig det han bar på. Och så bara tårarna strömma. Och så säger han, förlåt. Och så bad han om ursäkt för att han grät. Och så sa jag, nej, nej, nej. Gråt, släpp fram allt. Finns ingen bättre plats än inför Guds nåd och Guds ansikte. Att släppa fram smärtan, nöden, det tunga i livet. Det är en sån glädje och förmån att få vara med i de stunderna. Att få ta emot tillsammans med någon annan. Liksom, förlåtelse, befrielse, rening. Det är så vackert. Men det är ju inte mindre vackert när det händer i en kyrka. Det är inte mindre vackert när det händer i våra hemgrupper. Det är inte mindre nödvändigt. Det kanske ser annorlunda ut. Ja, självklart kan det vara så. Kanske ska du lyfta fram någonting inför Herrens ljus. Just den här höstupptakten. Kanske finns det någonting som du inte ska bära med dig själv längre. Det kan kännas som att du behöver ödmjuka dig. Ja, det är möjligt att det är så. Det är möjligt. Men det är en väg som är värd att ta. För när Herren kommer med sin läkedom, sin befrielse. Och som han sa till Salomo i texten, så kommer han med läkedom. Och kanske är det också en väg för läkedom, inte bara i våra liv utan också över vårt land. Hörrni, att ödmjuka sig i bön på olika sätt. Så var det där. Med omvändelse också i texten. Man hör ju själv när man säger det. Det är lite obekvämt ord. Omvändelse. Någonting är fel. Någonting måste man vända om ifrån. Ja, vi pratar om omvändelse när vi kommer till tro. Att vi vänder oss till Gud. Det är underbart. Det behöver vi verkligen göra. Men omvändelse är ju någonting som vi får leva med som troende hela livet. Eller hur? Det är någonting som vi får leva med hela livet. Ska pastorn komma och säga nu vad vi ska omvända oss ifrån? Nej, jag tror inte jag behöver det. Bibeln har så mycket att tala till oss som kan utmana oss. Men i alla fall räcker det för mig själv för att jag ska inse mitt behov av omvändelse i mitt eget liv. Vi får rannsaka oss, vi får be den helige ande att visa vad kan vara mitt behov av att omvända oss ifrån. Det är den helige andes uppgift att visa oss också på synd. Också på orätta vägar. Orätta beteenden. Vad det kan vara. Och vi får verkligen passa oss för att inte bli dömande över andra människors liv. Det har vi ingen uppmaning att göra.
Jesus sa själv, jag har inte kommit för att döma, utan jag kommer för att ge liv, och liv är överflöd. Men vi är likväl kallade som kristna och uppmanas att leva i omvändelsen. I sin text i Filipperbrevet 2, som jag läste för en stund sedan, så skriver Paulus att inte bara se till sitt eget bästa. Att sätta andra högre än sig själv. Kan det vara någonting som talar till mig? Till dig? Det var det Paulus berörde till församlingen i Filippi. Jesus själv, han avstod ju från sina rättigheter. Han avstod från möjligheten att bli kung, att bli upphöjd, att få makt och liksom mänsklig härlighet där och då. För hans väg var att ge sitt liv. Hans väg var att gå lidandets väg, dödens väg, för din och min skull. Och för att en dag alla knän ska böjas inför honom. Och alla ska bekänna att han är Herren. Det Jesus gör, det är hans mått på kärlek. Den utgivande kärleken. Och när han håller sitt avskedstal, vi kan läsa i Matteus 24. Så talar han just om det här med kärleken. Och kanske är det det största hotet mot oss som människor. Att kärleken ska svalna. Han talar om det i sitt avskedstal. Eftersom laglösheten ökar, kommer kärleken att kallna hos de flesta. Men den som håller ut till slutet ska bli frälst. Hos de flesta. Jag älskar det uttrycket, därför det betyder att den inte måste kallna i våra liv. Det betyder inte att den kommer kallna hos alla. Vi kan hålla oss varma. Visst kan vi det. Men Jesus säger att vi får vara på vår vakt. Vi får vinnlägga oss om att leva i ödmjukhet, i närhet, i Guds närhet, att söka hans ansikte och leva i omvändelse. Då kommer vi också hålla oss varma, fyllda av kärlek. Och då kan vi få vara med och älska fler människor in i Guds rike. Det behövs sannoliken. Den här veckan har varit stark, tycker jag. Jag lyssnade igår på Sebastian Staxets sommarprat. Jag anar att fler har tagit del av det den här veckan. Han talar om förlåtelsen, vikten att förlåta sig själv, förlåta andra. Hur livet kan få en helt ny vändning när vi ger och tar emot förlåtelsens frihet. Det har förvandlat hans liv. Det kan förvandla ditt och mitt liv om vi behöver det. Det kan förvandla många människors liv. Den predikan har gått ut. Jag vet inte hur många som lyssnar på den. Men det är ganska många. Samtidigt så var det en artikel i Dagen. Lite tidigare, minns inte om det var i början på den här veckan. Eller förra veckan. En kille som heter Anton Tillander. Han är pastor i Husbykyrkan i Stockholm. Han skrev att han har gjort en uppsats i sin utbildning. Om det här med att hur människor... Hur den kristna tron kan hjälpa människor i kriminalitet och gängkriminalitet. Och så delade han en hel del tankar om det. Och så skriver han att berättelsen är att människor öppnar upp för Gud när de sitter häktade eller i fängelse. Det är precis min upplevelse också. Att det sker idag. Människor öppnar upp sina liv för Gud i den miljön. Intressant att de kom nästan samtidigt. Sebastians predikan också. Eller Sebastians sommartal. Sommarprat. Jag tror att Gud gör någonting väldigt spännande. Och vi måste faktiskt inse att vi måste ödmjuka oss inför Gud. Inför det han gör. Kan vi ta emot de människor som kommer till tro inne på ett fängelse? Berörde det också. Vi behöver ödmjuka oss inför det Gud gör. Och vi behöver vara med och be för det Gud gör. För det är verkligen någonting som kan förvandla politikerna. Jag vet inte hur många punkter de har nu om sina
politiska recept på det här. Och jag har full respekt för att de gör det de kan säkert utifrån sitt perspektiv. Men det finns andra vägar också. Och kanske ännu mer effektiva vägar än någon man ser i de politiska programmen. När vi ödmjukar oss och ber inför och söker Guds ansikte, lever i omvändelsen, då banar vi väg enligt den här texten i krönikeboken för ett helande, inte bara över oss själva utan också över vårt land. Ber tillsammans. Tack himmelske Fader att du har fått öppna våra ögon för den här texten om ödmjukhet inför dig. Men också om din längtan efter helande. Din längtan efter att beröra oss på djupet i våra liv. Herre, jag vill verkligen be ödmjukt. Jag vill be att vi tillsammans ska få gå den vägen som du visar oss. Där vi vågar också öppna upp det som är svårt i våra liv. Inför den kärleksfulla guden. Inför din kärlek, inför din nåd och barmhärtighet. Inför din förlåtelse. Helige Ande, du ser vad som rör i oss just den här stunden. Kom och möt oss. Visa oss vägen vidare personligen. Visa oss vägen som gemenskap. Herre, vi ber i ditt namn. Amen.